Nu måste jag vidare. Oh, oh. Oh, tomtefar, var är mina julklappar? Oroa dig inte. De är på väg. Lita på tomten. Oh, oh, oh. Var är mina julklappar? Ta det lugnt nu där. Jag är inte lugn för mina julklappar är hemma hos mig och min familj. Var är de? I bilen. Vilken bil? Börjes bil. Vilken Börje? Alltså, bara ett samtal här så kan jag ordna upp. Kan du ta ner den där nu? Klapparna.